Ett flygplan på väg från Skavsta till Alicante, en ort i östra Spanien, tvingades nödlanda i Bremen efter att en kvinna blivit akut sjuk ombord på flygplanet. Kaptenen ska ha tagit kontakt med flygplatsen i Bremen för att få nödlanda och väl nere på marken blev kvinnan omhändertagen av tysk sjukvårdspersonal. Det är ännu oklart om kvinnan är svensk. Enligt Alicante Airports hemsida framkommer det att flygplanet kommer att vara två timmar försenat.